vi faktiskt till vår reporter Elin som befinner sig i Kungsträdgården. Ja, men vi och säkert ni där hemma och även Elin har plockat upp ett härligt tecken. Ja, och det är kanske ett av de tidigaste vårtecknena vi har i Stockholms stad, nämligen körsbärsblomning. Elin, vad är du och vad ser du? Ja, men precis. God morgon. Alltså, Stockholm blomstrar ju på många olika sätt, men det här, det kanske är det starkaste vårtecknet. Jag befinner mig i Kungsträdgården och det är jag tillsammans med några morgonpigga fotografer. Men jag kan lova att senare så kommer det ju vallfärda folk hit som vill ta till de här vackra, kolla. Oj, oj, oj. De här vackra blommorna och fånga en bild. För snart kan jag lova att sociala medier också kommer att svämma över av det här taket av rosa blommor. Brukar ni vara här? Ja, men jag passerade igenom Kungsträdgården senast. Jag gjorde det var i fredags och då var det inte träden jag tittade på, men nästa gång och framförallt nu som läget är så lovar jag att jag ska komma och titta på dem lite mer noggrant. Precis som den personen som stod bakom Elin, såg du fotografen? Ja, flera stycken som stod och tog bilder på de vackra körsbärsblommorna. Det kanske är precis vad vi behöver en sån här dag. Tack för rapporten, Elin live från Kungsträdgården.